man var junior och började gilla livet på klubben i Hofors där jag kommer ifrån. Så då var det enda man tänkte på när man vaknade på morgonen var att åka till klubben. Och då började man gilla golflivet mer och mer. Och så gav man sig på ett försök att spela lite grann några år. En sån karriär. Och när det inte gick tillräckligt bra så då enda sättet att vara kvar det var att börja jobba med det istället. På Hofors när jag var junior. Och så jobbade jag åt Thomas Arman första åren. Och sen så kom Anders Karlsson, jobbade åt han några år. Och sen åt Bosse Hedström. På Säter hjälpte han lite grann någon sommar. Sen jobbade Thomas Arman i Norge och flyttade därifrån till Ljusterö. Och där var han bara i 2 år. Så frågade han om jag ville ta över den klubben. Jag var i 20-årsåldern. Så jag jobbade där i 2 år som pro. Och så sen var det efter högskolan i Halmstad så började jag jobba som headpro i Hofors 2008. Och var där i 6 år. Och sen nu har vi varit här på Gävle i 7 år. Så åren går. Det är att man får umgås med folk som är glada hela tiden. Som kommer hit och gör det de älskar. Det gör att man får hela tiden umgås med folk som kommer hit för att de väljer att vara här. Och då är det ganska lätt jobba tycker jag. Och så frågar de om våran kunskap och liksom ser oss som personen att fråga egentligen på klubben. Och det är en skön miljö att vara i, tycker jag. Om du skulle beskriva den verksamheten som ni bedriver här på Gävle, vad skulle det vara? Ja. Vad är det som driver det? Det är ju så mycket medlemmar, så det går ju att driva det som ett företag på ett annat sätt än vad det gör på många andra klubbar. Vi kan ha, jag och Jonas då, kan ha 3 stycken anställda och kan vara ledig någon dag här och där och sådär. Behöver inte jobba häcken av som man säger så, som man var tvungen att göra på när den klubben jag var innan. Så det gör att det går att känna att det är mer som ett vanligt jobb. Och det tycker jag är en jäkla fördel, att det är så pass stort ändå. Och det som driver det är samma sak, det är glädjen att vara i den här miljön. Att man älskar spelet. Att golf är det bästa man vet. Det tycker jag. Ja, det finns ju, tror jag, väldigt många som är intresserade av material. Inte kanske alla, men säg att det är 80% är intresserade av klubbor och material och vill komma in här och prata om det nyaste. De har sett det på tv. Tiger har den nya klubban från TaylorMade eller vad det nu är. Ny boll spelar de, eller det kan vara ett par nya byxor bara som någon har som ser lite annorlunda ut. Och då är det bra om vi vet vad det rör sig om och att de kanske till och med kan beställa hem det här. Och ja. Att de ser det som att vi har ett bra sortiment. Och såklart man spelar alla vet känslan av en bra träff i klubban och kan man få den oftare då med bra material så då vill vi gärna hjälpa till med det. Ja, det fungerar jättebra tycker jag. Som sagt, det är 7:e året nu och vi hoppas på att det ska bli många år till. Det är ju som sagt ge och ta liksom när man har en sån relation. Men jag tror på den varianten. Att vara entreprenör, för det gör att vi behöver vara på tårna för att det ska funka så bra som möjligt för oss. Och jag hoppas att klubben tycker att det funkar bra också och vill ha entreprenörer på klubben som är drivna. Och gör vi det lilla extra hela tiden, och medlemmarna bra och klubben mår bra. Samma sak som att det är viktigt att ha en bra restaurang, så är det hjärtat på något vis i klubbhuset här. Så vill i alla fall vi se på det. Att gör vi det lilla extra hela tiden och se till att medlemmarna är glada, då har vi också lön på kontot liksom och mår bra. Så jag tycker att entreprenörskapet är en fördel. Mitt största golfminne. Ja, det är nog när min kompis Kenneth gör en hole-in-one på Turnberry. Det var ett fint minne.
Annars är väl när jag fick en ny putter när jag var 8 år. När vi var i Danmark på golfsemester och så första putten jag slog med den på 1:an då såklart. Den gick i då den var 15 meter lång eller någonting. Det är också ett bra minne jag har. Sen har man väl många bra minnen av spel och bra tävlingar och seriespel och vad det nu kan vara. Men det är fina minnen. Om du åker och spelar golf? Någonstans? Skottland. Med vem då? Då tar jag gärna med min kollega Jonas såklart och spelar all course igen. Det är ju, det är mäktigare kan det inte bli. Den är bra. Jag heter Per Liv, pro på Gävle Golfklubb. Jag brinner för utveckling och material och att verka i golfmiljön. Jag tycker det är helt fantastiskt. Vi är PGA.